USA-börsen upplevde igår det största raset sedan 2011 sett till enskild dag. Nasdaq stängde på minus 4,6%. Och idag ska vi fokusera på just USA. Vi ska prata bland annat Netflix, Apple och Microsoft. Hur klarar sig egentligen techbolagen och varför klarar sig vissa bättre än andra? Ja, du tittar på EFN Marknad. Ja, varmt välkommen Helene Broman. Tack så mycket. Du förvaltar ju en global teknikfond. Hur känner du dig idag? Jag tycker att det är viktigt att lyfta blicken, tänka långsiktigt och hålla sig till sin investeringsfilosofi. Jag tycker de senaste dagarna eller veckan har varit en tydlig påminnelse om att det är svårt att förutse börsutvecklingen på kort sikt. Mm. Det är viktigt att vara långsiktig. Och är man långsiktig så är den här typen av event och oro en del av det. Och så lyft blicken och tänk långsiktigt. Det finns en del möjligheter. Och få inte panik. Nej, och som jag sa så upplevde ju USA-börsen största raset sedan 2011 som vi ser i grafen. Tänker ni något annorlunda nu? Är det några allokeringar som görs eller ni sitter kvar som vanligt? Vi tänker så här. Det är en del bolag som kommer vars vinster som kommer påverkas av coronaspridningen. Inte minst komponentsbrist och problem i leverantörskedjor. Men en del bolag kommer dras med i oron utan att vinsterna faktiskt påverkas. Och här skapas en del möjligheter och attraktiva lägen. Mm, om vi kan väl titta på vilka bolag som har klarat sig bäst i er fond. Där ser vi Netflix, EA och Talenom. Precis. Det finska bolaget. Ja, jag kan ju nämna att jag förvaltar två fonder. Så en som fokuserar på större teknikbolag och en som fokuserar på mindre teknikbolag. Och i den lilla fonden som fokuserar på ett mindre bolag så är det Talenom som sticker ut på det positiva och alltså presterar bäst relativt i fonden. Mm. Och Talenom är ett bolag som utvecklar mjukvara för digital redovisningshantering. Så de har alltså utvecklat en mjukvara som inte är kopplad till en hårdvara. Mm. Och där ser vi att de bolagen klarar sig bättre än en bolag som erbjuder en mjukvara som är kopplad till en hårdvara. Mm. Så då antar jag att Netflix och EA kommer in där också. Ja, vad som är intressant där, för de ligger då i den stora teknikfonden som fokuserar på större bolag. Och där är det tydligt vad marknaden förväntar sig i såna här tider av oro. Att vi kommer spendera mer tid på serier, på Netflix. Vi kommer bruka annan typ av digital underhållning som datorspel, då, som Electronic Arts. Och det är väldigt intressant, men också lite det som man skulle kunna förvänta sig. Mm. Mm. Men om vi tittar i kursutvecklingen här, då, kan det inte vara så att Netflix och EA, om vi ser på ett års sikt, har ju inte gått lika bra som de andra techbolagen? Kan det inte vara därför också de andra faller med? De har mer fallhöjd, de har haft högre värderingar som har kommit ner lite nu. Folk har hämtat hem sina vinster. Det är absolut en förklaringsfaktor. Och det kan man se generellt på börsen att bolag som har högre värderingar också har fallit med, för de har inte samma värderingsstöd. Men det är ändå ett tydligt mönster tycker jag med just Netflix och EA att det är ett ändrat beteendemönster. Och det får jag en att tänka på. Alltså, vårt fokus ligger nu på vad händer efter corona. Mm. Vilka bolag kommer gynnas och vilka kommer missgynnas ur ett lite längre perspektiv. Ja, för det låter ju ganska kortsiktigt ändå, att man tror på att folk kommer stanna hemma, man kommer spela tv-spel, man kommer spela FIFA. Precis. Är det för kortsiktigt att tänka så egentligen? Ja och nej. Alltså det kan ju vara ett beteendemönster som i förlängningen kommer att hållas kvar. Men däremot så är det intressant att tänka på, kommer vi jobba mer remote? Kommer vi jobba mer hemifrån? Vilka lösningar kommer krävas för det? Mm. Är det andra typer av beteenden som kommer att ändras? Är det en trend du har sett redan innan coronaviruset bröt ut? Jag skulle säga att det är ju en transformation som säkert skulle ha skett ändå. Och det är det man har sett, att det är den transformationen som skulle ske. Men coronaspridningens effekter påskyndar ju den här utvecklingen. Mm.
Spännande. Finns det några bolag som du kan säga spontant som du tror kommer påverkas? Alltså, av detta, eller det kommer spilla över på oss? Ja, absolut. Och vårt fokus ligger ju verkligen nu på vad händer efter corona. Men vi har ju en hel del bolag i portföljen som på sikt borde gynnas av det här. Ett av våra största bolag i den lilla teknikfonden är ett amerikanskt bolag som heter Ping Identity och jobbar med digitala identitetslösningar. Alltså, även ett sådant bolag med just på remote-trenden då, att jobba hemifrån skulle kunna gynna ett sådant bolag. Mm, intressant. Men om vi blandar in de större eller de andra FANG-bolagen här också och tittar på andra teknikbolag. Hur har de här bolagen stått sig? Ja, om man tittar på de fem största techjättarna då, så har ju Microsoft och Apple vinstvarnat den senaste veckan. Just mot bakgrund av coronaspridningen och komponentsbrist. Microsoft kommer inte kunna leverera Surface-produkter i samma utsträckning som man har förväntat sig. Apples mobiltelefoner kommer inte heller kunna levereras i samma volym som man har tänkt sig. Så ur den aspekten så vi kommer säkert se fler vinstvarningar av den här typen. Men tittar man på lite kort medellång sikt så kanske av de här fem techjättarna skulle Facebook stå sig starkast som inte har den här kopplingen till en hårdvara. Sen så kan man ju tänka sig då att Amazon nu på lite kortare sikt påverkas av en konsumentoro och, men på lite längre sikt däremot kan stå som en vinnare i och med att e-handeln kanske blir ett mer attraktivt alternativ och växer snabbare. Så remote-spaningen även där då? Ja. Eller att man i alla fall stannar precis, hemma med sig. Ja, precis. Och även liksom hela förflyttningen till molnet kanske sker på ett snabbare sätt. Så att där kan ju Microsoft, Amazon... Alla de påverkas. Vi gästades av Marcus Almerud igår som är Verstacks analytiker och han sa att det är just teknobolagen som har tagit hårda stryk av coronavirusets utbredning. Hur känner du när du hör det som du ändå förvaltar ändå en teknikfond? Blir du orolig eller känner du att men jag tror på de här bolagen långsiktigt som du var inne på att du hittar möjligheter eller hur känner du då? Det är ingen hemlighet att en hel del bolag just inom teknik är ju högt värderade och inte har ett värderingsstöd. Vi har ju en mer försiktig investeringsfilosofi som bygger på att vi undviker bolag som inte har ett värderingsstöd. Och vi undviker förhoppningsbolag. Vi investerar i lönsamma bolag. Så redan där så är ju strategin att vi ska ha en försiktighetsåtgärd kring det. Och det har vi väl också sett den senaste veckan. Relativt index så har vi klarat oss bra. Och det reflekterar väl just den här försiktighetsprincipen. Men är det inte svårt att värdera techbolag? Hur anammar man den här synen som ni har att bolagen måste ha en värderingsstöd? Vad är egentligen en bra värdering för ett techbolag? Hur tänker ni då? Det är en jättebra fråga. Och där förlitar vi oss återigen på långsiktigheten och den digitala transformationen och att teknik långsiktigt kommer vara en lösning på många av morgondagens problem. Och det kommer ju vara en värld efter corona också. Och det kan ju vara så att helt enkelt coronaspridningen skyndar på till och med utvecklingen på många ställen. Då, när bolagen tappar, och då har ni kanske fler med värderingsstöd att välja mellan. Ja, precis. Så att det gäller ju verkligen att vara fokuserad och ha gjort sin läxa tidigare. För att i ett sånt här läge, det är då det kommer upp möjligheter och det är då man måste kunna vara rationell och kunna agera. Och jag frågade faktiskt på Twitter hur tittarna och twittrarna resonerar och ställde frågan, kommer ni att handla några FANG-bolag i fallet? 21% svarade ja, 38% nej och 41% avvaktar. Så det här har väl lite med att göra din syn också. Nu finns det fortfarande tid att gå in och rösta. Vi hade en tittare som skrev, nej jag köper inte nu men jag köpte innan fallet. Har vi några tröstande ord där? Är det att tänka långsiktigt? Ja, alltså, just om man tittar på effekten av månadssparande till exempel eller liksom frekvent återkommande sparande så kommer man köpa då kommer man hamna ibland på någon typ av topp och ibland i dalar och, men sett över tid så
så har man ändå haft en bra utveckling av den typen av investeringsfrekvens, om man säger så. Så att månadssparande till exempel är ju väldigt, väldigt effektiv, eller har varit en väldigt effektiv metod. Så månadsspara, avvakta, känna av läget och få inte panik? Ja, precis. Och som sagt, det kan mycket väl bli sämre innan det blir bättre. Så kan det vara. Men jag skulle ändå... Skulle jag gissa och tro, så tror jag ändå att vi har att vi avslutar 2020s börsår positivt. Mm. Det var ju i alla fall glädjande beslut, eller glädjande nyheter. Mm. Men sen så ska man också veta att vi har en det senaste året har det varit en väldigt stark börsutveckling, så att vi är ju på väldigt höga nivåer på väldigt kort tid. Mm. Om inte kommer in i recession, för då lär ju det mesta falla. Mm. Så det återstår att se, men jag tycker ändå att vi nöjer oss med det glädjande beskedet. Och sen så tar vi faktiskt helg, för EFN Marknad är slut för idag. Men vi är tillbaka igen på måndag. Då gästas vi av Frida Bratt. Och så här ser veckans gäster ut. Väldigt intressant, tycker jag. Och vi fortsätter såklart att följa utvecklingen av viruset och dess påverkan på de finansiella marknaderna. Fortsätt att ställa frågor till oss och prata med oss på Twitter, Instagram och mail. Tack så mycket.